Tjena Johan! Hej Kalle, tjena! Ja, bra. Det är fint, det är fint. Jag står med Viktor som är maskinsäljare på Lantmän & Maskiner och vi pratar lite om ekipaget. Ja. Det passar bra. Jag gick och funderade lite grann på, jag har ju kört GPS sedan 2010 nu. Jag tänkte, våra leverantörer har säkerligen något nytt spännande teknik att erbjuda. Ja, men vi har ju starka leverantörer och teknikutvecklingen går ju enormt mycket framåt. Men hur är det precis i det här, Väderstad och Spirit? Spirit och Sidag då, som är det senaste på marknaden. Enkelt förklarat så är det ju sensorer vi ser här på varenda utmatningsslang. Och de kort och gott räknar ju varenda frö som hamnar i backen. Det innebär ju att man har ju en väldigt hög precision på ett sånt här system. Men påverkar det kapaciteten också? Behöver man köra långsammare? I princip påverkar det inte någonting, utan du kan i normala fall så är det bara att köra på som vanligt. Väldigt enkelt system måste jag säga. Och hur är det då? Liksom, för nu ska ju vi köra med ärtor här. Det är ju ganska stora utsädesfrö, men fungerar det även på mindre menar du? Fungerar på de flesta typer av grödor. Höstvete, korn, raps, givetvis så funkar det ju på ärtor. Och detta är ett system som man kan välja till egentligen på alla maskiner som har pneumatisk drivning, så det är inte begränsat till bara en Spirit. Korrekt, visst är det så. Ja, intressant. Men om du skulle skicka med dig så här, tre bra egenskaper som man kan lägga på minnet på ett sånt här system? Det kan jag absolut. Nummer ett, högre precision. Vi kan med hjälp av paddan då, som styr maskinen knappa in hur många frö vi vill så per kvadratmeter. Så det är nummer ett. Nummer två, man slipper göra vridprov. Det vet ju alla. Det tar ju tid. Nummer tre är då, ja men, väldigt enkelt system. Spar tid. Tid är ju ändå pengar. Ja, det är ju helt rätt. Detta kommer ju bli så intressant att följa i projektet och se hur det verkligen går. Då ska vi se hur bra den nya tekniken har presterat nu och gräva fram ärtorna. Det här ska vi ju alltid göra när man har varit ute och sått för att kontrollera att maskinen fungerar som det ska. Och här har vi ärtorna, fint placerat och det är för rätt avstånd ifrån varandra. Om man ser, tittar på djupet här så ligger de på rätt djup och i fuktig jord. Så det här är jättebra sått. Nu hoppas vi på ett fint regn och så ser vi fram emot en riktigt fin ärtsäsong.